Hallå där! Joel, hur känns det att vara här? Det är fullt ös. Alltså det är helt magiskt att så mycket folk också så här tidigt. Det är brasseri. Det är kaos. Det är brasseri. Ja, det är brasseri, stök, kök, lite friterat. Det är fantastiskt. Marina. Adam! Ja. Hur känns det? Det känns bra. God jul. Tror du att det blir någon brasseri ikväll? Om vi gör en brown coat special så blir det brass. Det är fan här. Stekosen ligger tät. Nu brass. Ja, nu är brass. Tack.